Lörs Diddy. Ja. Jag har Johnny också. Tjocki Johnny, banan, tjejma. Kämpade där i slutet alltså, judgments, allting. Nerskulla. Jag är nyfiken på vad Wild Spirit kommer göra när vi läser. De kommer fundera. De kommer fundera. Exploderar och wipar oss. Det var rätt intressant. Men det går inte att wipa upp detta. Tyrion dödar honom. Det är några som har prövat. De lät alla dö. De tog dem inte resten. Och så såg de Tyrion döda honom. Det var en lång fight. Tyrion såhär gimp damage. Fast han har, för man, han är ju så jävla mycket mer HP, han är lite coolare. Man tycker att han kan använda den där abilityn lite tidigare i fighten. Det vill ju inte han. Ja men typ hjälpt oss liksom såhär. Ja. Bara nej men jag är den kraftigaste paladinen i världen, jag blir fast i ett... Kolla, Tjocki fuskar, ankar och grejer. Here comes the pain, bitch. Free at last. It is over, my son. This is the moment of reckoning. Rise up, champions of the light. I don't wanna. Så måste man lägga på en ny sil och grejer liksom, tjäla väl. Hjälp. Ska man döda en boss ska man ju fan döda recruiting style. Ja, vi gör det ovanligt lite alltså. Vi hade inga iceblocks den här gången. Nu har jag 25 man LK på 2. Fy fan för det luckan. Så fick jag ett bomb error där också, nice. Det kan som att 25 man är enklare.